34-28 eller 34-27 för ett flygplan som landat beskrivs hastigheten VFT meter per sekund. Så har vi 36, subtraherar med 2,4t, adderar med 0,04t upphöjt till 2. Och det här hela är meter per sekund. Okej? Okay? Landningsbanan och formen. I formen är t-tiden i sekunden efter det att flygplanet börjat bromsa. Efter hur lång tid är hastigheten 0? Så alltså v av t är lika med 0. Så har vi 36. Så tar vi med 2,4t. Här är a. Vi gör. Och där har vi 0,04t upphöjt till 2. Är lika med 0. Så om vi dividerar allt med 0,04. Så har vi t upphöjt till 2. Så tar vi här med 2,4 dividerar med 0,04. Det är 60 t, addera med 36 dividerar med 0,04, det är 900, det är lika med 0. Okej, okay, så har vi lösningsformen, har vi negativ 60 dividerar med 2, plus minus roten ur, negativ 60 dividerar med 2. I kvadrat. Subtraherar med 900. Så har vi. Jaha, okej. Okay. Så t är lika med 30. Plus minus. Roten ur. Den här är också 30. Så 30 gånger 30 är 900. Så har vi 900. Subtraherar med 900. Det är den här 0. Så har vi bara 30. Så 30 är tiden när hastigheten är 0. Är 30 sekunder. Ska vi titta på svaret på B. Vi ser B. Hur långt är bromssträckan? Det betyder att vi har. Från 0 till 30. Så har vi bromssträckan. Alltså S av T. Eller sträckan kanske. BS kanske kan vi använda till exempel. BS bromssträckan. Av T är lika med. Integral av 36. Subtraherar med 2,4t. Adderar med 0,04t upphöjt till 2. Dt. Från 0 till 30. Det var det. Och naturligtvis ni kan göra den här med miniräknare. Eller göra algebraisk. Jag väljer att göra det algebraisk. Så jag visar på två algebraisk. Med min räknare. Så shift 4. Så kommer jag till den igen. Så skriver jag. 36 subtraherar med 2,4x. Adderar med 0,04x upphöjt till 2. Och sen kammatecken. Ovanpå delete. Så har jag 0. Och sen kammatecken igen. 30. Sen stänger jag. Så får jag 360 meter. Vill ni använda graf istället så förbereder jag grafen. Okej, här redan. Jag har skrivit redan. 36 minus 2,4x plus 0,04x upphöjt till 2. Hoppas att jag den är x upphöjt till 2. Execute. Draw. Så ser vi där. Och den som vi behöver är F5, F6 och sen F3. Lower är 0. Upper är 30 sekunder. Ser ni där. 360 meter. Okay, ska vi titta på C. Vi skulle beräkna och tolka V'. V' 10. Det är den som vi skulle beräkna. Men vi beräknar först V'. T. Så vi tittar på den här ekvationen, funktionen, så har vi negativ 2,4, addera med 0,08,
Ja, alltså den går ner 0,08 t. Okej, okay, så nu v av t, så negativ 2,4 adderar man 0,08 multiplicerar med 10. Så har vi negativ 2,4 adderar man 0,8. Så har vi negativ 1,6. Och det här är meter per sekund. Det betyder den här är accelerationen meter per sekund betyder det. Eller negativ 1,6 meter per sekund i kvadrat. Och den här heter detardation. När den får negativ, det betyder att den håller på att bromsa. Det heter retardation i fysik. Acceleration håller på att, ja, det vet ni redan, ni förstår mer kanske acceleration än retardation. Accelererar man så gasar man mycket, här bromsar man mycket. Så när det är 10 sekunder så den saktar 1,6 meter per sekund i kvadrat.